Dogen. Skal jeg hen her? Hei, nå skal jeg bare gå hjem. Ja, to ganger kvart I ti på kvelden. Sikker jeg hen nå. Flikkes. Fort skal jeg gå. Ja, ja. Trampas framåt. Snäppa dagen också. Snäppa dagen också. Fort ska jag. Kvällens dag är alltid samma snäppa. Jag är nästan med snäppen nu. Snäppa dagen. Jag hinner inte gå. Jag hinner inte. Jag har liksom tid att gå. Tar flera timmar att kolla igenom alla snäpps. Hur många snäpps om dagen så har jag. Hinner tyvärr inte kolla alla snäpps. Jag vet inte hur många som har skrivit och ring, skrivit och snäppat och hur jag får inte höra av mig. För att tiden räcker inte tid. Det tar för lång tid. Så snäppar jag nästa dagar. Så jag filmar och kollar gärna här. Alla, så här. Hinner inte orka. Jag orkar inte kolla. Jag orkar liksom inte kolla. Alla snaps på. Stora timmar av snappar. Snappas. Tyvärr är det så. Ja, smärta in. Fanta här. Fanta här också. Dricka det. Dricka samtidigt med. Jag måste dricka samtidigt med. Heller. Kanske kan dricka igen. Vänta. Tjockat här. Det. Ja, hål I magen. Hål I hans hals. Kom igen det. Kom igen det. Träna på. Träna på. Vad är det då? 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 Vad är det då